Detta är Chemtrails som jag filmar. Det är i Torsås kommun, det är södra Kalmar län. Den här började med ett smalt streck och så ser det ut så här nu efter någon timme.
Den ligger på 450. Det är för detta NMT-systemet. Jag befinner mig mellan Åsele och Dorotea. Mitt i skogen här. Halltorps skola, Kalmar kommun, Kalmar län. Här står en sändare bakom träden och så kan man då se att den står alldeles intill den skola här. Och här kan man då se hur hög strålningen är som barnen måste lyfta sig under sin skoltid. Och man kan ju